Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Jon. Idag griper jag mig an 2003 hösten DTK. Innan jag går vidare, bara kort säga att den belöning som jag får för att jag lägger ut alla de här videorna, det är att jag får några prenumerationer och några gilla. Så om du gillar det här, glöm inte att trycka nedanför på att du gillar. Uppgift 1 och 2. Det handlar om sjöar med en mossa i. Och överst har vi en redovisning för sjön Möckeln. Och där under har vi ett likartat diagram om en annan sjö. Heter det Sjöingesjön. Och det visar då vattenstånden i de här sjöarna. I den här spalten här ovanför anges någon slags mätdjup. Vi har en massa år på x-axeln. Vi har här en förklaring. Och det är ett minsta månadsmedelvärdet, så. Och här har vi då någon markering som jag inte riktigt förstår. Det anger för högsta vattenståndet för den här mossan och här det minsta vattenståndet. Uppgift 1. Hur stor är skillnaden mellan högsta och det lägsta månadsmedelvärdet för vattenståndet i Sjöingesjön under perioden 75-92? Högsta och lägsta månadsmedelvärde. Här har jag Sjöingesjön. Högsta månadsmedelvärdet, det har jag där. Det lägsta månadsmedelvärdet, det tycker jag att jag har här. Hur stor är skillnaden mellan dem? Jag tar det på lite frihand. Jag tycker att det här svarar väl ungefär mot, jag säger 215. Jag kan nog dra linjal snyggare, men det får duga så. Och här har jag väl då, ja, tycker jag väl är ungefär så där 65. Skillnaden mellan 215 och 65 delta, det blir då 150. Jag kom fram till 150 och jag har precis ett sådant alternativ här, D. David. Uppgift 2. Den här mossan kräver variation i vattenstånd. Den behöver torka och väta. Vilket av de här åren var minst gynnsamt för förekomsten av den här hårklomossan i Sjöingesjön? Jag har 5 år. Jag markerar dem i diagrammet. Nu har jag min röda penna. De här åren som vi får välja på. 75, 79, 85, 87, 89. Och vilket år var minst gynnsamt för den här mossan? Jag ändrar bilden lite grann så att vi ser förklaringen här nedanför. Om jag fattar här rätt så trivs mossan bara bra i det här intervallet. Med den högsta och lägsta vattenstånd för den. Och den vill ha ett varierande vattenstånd. Om jag då tittar på det här året 89. Utan att kunna någonting av mossor. Så ligger ju den här stapeln. Ser jag under det här intervallet hela tiden. De andra åren. Bara peka på det här året till exempel. Det är ju en stor del av årets variation inom det optimala intervallet. Så det blir år 89 som sticker ut. Så mitt svar, det blir år 1989. Erik. Uppgift 3 och 4. Det handlar om Riksidrottsförbundet 04-23. Och vi har 2 stycken diagram. Det vänstra över antalet föreningar och det högra över antalet medlemmar. Det är en massa årtal i x-axeln. Och så har vi då antalsuppgifter i y-axeln. Och det är såklart då olika antalsuppgifter eftersom det är föreningar och medlemmar. Uppgift 3. Hur stort var antalet medlemmar i Riksidrottsförbundet december 22? Jämfört med maj 07. Och svaret ska vara ett visst antal gånger så stort.
Jag börjar med att markera de här åren. Det är 1907. Och det är 1922. Jag skulle kunna skatta det här mot y-axeln, det är ingen dålig metod. Men idag känner jag för att mäta de här med min aluminiumlinjal. Jag mätte den här stapeln till 25 mm. Jag förminskar det lite. När jag förminskat så att jag också ser den här långa stapeln från 22. Den kryssar jag där sådär. Och jag mäter den här stapeln till 150 mm. Det har nog gått lika bra att skatta mot y-axeln. Jag ska alltså jämföra då 25 mm med 150 mm. Och det säger jag att 150 är 6 gånger så stort. Så mitt svar det får bli B, Bertil, 6 gånger. Fråga 4. Jag går över till min blå penna. Det genomsnittliga antalet medlemmar per förening det är 1909. Och då får jag väl först ta rätt på hur många medlemmar vi har och sen hur många föreningar vi har för 1909. Och det är maj 1909. Och jag säger då en lurig sak med 1909. Det året redovisar man då både för maj och november. Så jag får hålla tungan rätt i mun. Det är alltså majuppgiften vi ska ha 1909 där. Och det högra diagrammet, det är då antalet medlemmar. Jag markerar här 1909 också. Det är antalet föreningar här. Jag kan pröva att ta det här med frihand. Antalet föreningar, det är här, det är något över 500, men jag säger att det är 500. Och antal medlemmar, det har vi där. Jag bara drar med frihand. Det är lite under 45 000 tycker jag. Jag säger att det är 44 000. Jag har alltså 44K uppskattat medlemmar. Dividera då med antalet föreningar, 500. Och där ser jag väl direkt att jag, om jag multiplicerar med 2 så får jag här då 88K delat med 1000. Och det är alltså då 88 medlemmar per förening. Och jag har ett sådant svarsalternativ här. De har avrundat allting till femtal och jag har kanske mätt lite slarvigt också. Men jag hamnar på C-Cesar 85. Uppgift 5 och 6. Och det är den här typen av uppgifter som jag kallar för massiva tabeller. De kännetecknas av att det är en vansinnig massa sifferuppgifter. Och det är bara några få som ska användas. Det handlar om vädret i södra Sverige 97. Och här har vi en kolumn. Det är en väldig massa orter i. Och jag tar faktiskt och hoppar över och sätter mig in i vad varje kolumn betyder sen här borta. Det får ge sig när jag ser frågorna. Uppgift 5. Vilken station uppvisar den största skillnaden mellan högsta och lägsta temperatur? Den största skillnaden, störst. Torup, Jönköping, Målilla, Ljungby och Skillinge. Och då börjar jag med att markera de orterna som kan vara möjliga svar. Torup, Jönköping, Målilla, Ljungby och Skillinge. Och frågan gäller skillnad mellan högsta och lägsta temperatur. Det bör väl vara här vi har den högsta temperaturen och den lägsta temperaturen. Då får jag ägna mig åt huvudräkning här. Torup 31,6 till minus 21,4. Det blir 57. Jönköping 31,8 till 24,8. Jag säger att tar jag bara heltalssiffrorna här så blir det ju 55. Och jag kan inte komma upp i 57. Så
Jag kan stryka där direkt då. Målilla. 30,6 till minus 25 här borta. Det kan heller inte komma upp i 57 grader. Jag har Ljungby. Det slår från 29,7 där. Jag stryker under till 26,1 här. Inte det kan jag se direkt blir 57 grader. Heltalen är ju bara då någonting på 55. Så jag gör ett streck där. Jag behöver inte om att räkna mera. Jag har Skillinge här längst ner. 32 grader till minus 14. Ja, det blir ju bara 46 grader skillnad. Så det blir ju ingenting. Så vi träffade rätt med första beräkningen. Det måste vara Torup. Det är 57,0 grader. Så mitt svar på den här frågan. Det var lättare än jag trodde. Det blir A. Adam för Torup. Fråga 6. Jag ska ha fram skillnaden i nederbörd mellan de stationer som hade den största respektive den minsta mängden nederbörd detta år. Jag ska så hitta den som har maxa nederbörd, jag ska hitta den med minimal nederbörd och ska räkna ut skillnaden. Och här frågar de inte efter vad stationerna heter, så det är bara att titta på den här spalten. Kolumnen heter det. Var jag har det högsta värdet och var jag har det minsta värdet. Och jag sätter några små kryss här bara för att veta att jag är rätt spalt. Eftersom jag inte kommer att se allting när jag sen förstorar lite grann. Var har jag då det största värdet? Och jag gör så här att jag börjar uppifrån. Det här är min nya metod. Och jag tittar bara på den här första här. Och den är då hittills min största. 854. Så följer jag med min penna neråt här. Här hittar jag en som är större. Nu är det 928 som är min största. Jag läser med pennan neråt. Jag följer pennan här. Jag hittar ingenstans något högre värde än 928. Så 928. Det kommer att bli mitt maxvärde då. Så tar jag på högersidan här. Mitt minsta värde. Ja, 854. Det är mitt minsta värde. Det är det första jag tittar på. 768 ett mindre värde. 560 ett mindre värde. Så just nu är det 560 som leder tävlingen om att vara minst. Jag hittar ett värde här. 455. Det är min nya minsta. Jag hittar ett nytt värde här. 372 min nya minsta. Jag hittar ett nytt värde här. 328. 298. Nu börjar det kännas nästan slut. Jag hittar inget mer. Så jag hittar värdena 928 och 298. Den här metoden att så att säga göra en tävling. Och så det hela tiden markerar den som dittills är bäst. Och sen kommer mitt hittade värde att vara den som har det sista strecket. Den har visat sig väldigt framgångsrik för mig. Mina värden som jag hittat är alltså då 928 och 298. Skillnaden däremellan är 630. Och det stämmer precis med svar B, Bertil. 630. Uppgifterna 7-8. Spädbarnsdödlighet i Linköping. Och det är under fyra olika årsgrupper kan vi säga. Och i stapeldiagrammet så ser vi då varför barnen dog. Och en av dem heter då infektioner. För här under har vi då ett snarlikt diagram. Men det handlar just om infektionerna. Och de är då uppdelade då i fem stycken olika slag av infektioner. Båda diagrammen är per 1000 födda. Fråga 7. Vilken infektionssjukdom? Jag stryker under att det ska vara infektionerna. Det var en femtedel av dödligheten, både den här intervallet som börjar 1770 och det som börjar 1790. Och det är fem stycken svarsalternativ och jag har fem stycken delar i de här staplarna. Jag markerar då de här staplarna som är intressanta för oss nu, 1770 och den som börjar med 1790. Och då är det alltså då någon form av infektion här som ska vara ansvarig för, säg, en femtedel. Mina ögon faller omedelbart på den här. Stapeln 180 hög, en femtedel av det är 36 och det här är väl ungefär 36.
och det är ingen annan så här, markering som är i närheten av det. Jag tittar på det här året då, här. Där går stapeln upp till 100, en femtedel, det är ju 20. Och det här är ju ganska prick 20. Så det måste vara den här markeringen då. Och det är koppor och mässling. Det är mitt svar här, det får bli då koppor och mässling, E. Erik. Uppgift 8. Hur stor var andelen döda bland spädbarnen under den här perioden som börjar 1750? Och jag markerar då att det är den här stapeln som börjar 1750 som är intressant. Och hur många barn var det som dog då? Ja, vi kan väl se att den här stapeln, den går ju hit upp ungefär. Och det är väl ungefär 330-340. Säg 330. Så det är 330 barn som dör av 1000 som är födda. Det är alltså en tredjedel ungefär. Det är förfärande. Det är lite lurigt. 330 känner vi igen här, så någon kanske tycker att det är en av 330, men så är det inte. Det är 330 av 1000 födda och det är en av tre. Så svaret blir då E, Erik. Uppgifterna 9 och 10. Och där är en kartuppgift. På den här tiden var det en kartuppgift i varje prov. Numera är det en DTK-uppgift i ett av de provpassen som man har. Uppgiften gäller landet Tanzania. Och jag försöker börja med att komma ihåg att alltid titta på norrpilen. Är det några konstigheter med den? Den ska peka rakt uppåt. Och det gör den. Men jag sätter ett en kråka för att jag kommit ihåg att kolla det. Hur är det med skalan? Är det några konstigheter där? Nej, det är det inte. Jag sätter också en liten kråka sådär. För att tala om för mig själv att jag har sett på skalan. Uppgift 9. Hur lång är järnvägssträckan mellan Tanzanias huvudstad och staden heter det Mwanza? Det är ganska glesa svarsalternativ vi har. Vi har en kartförteckning här. Järnväg är en sån här som prickad linje. Och huvudstad, det är en fyrkant. Och nu ser man hur bra det är att man har varit på de här orterna. Så jag vet precis att huvudstaden heter Dar es Salaam. Så där börjar järnvägen då. Och det ska gå till staden Mwanza. Och den ligger här uppe. Jag sätter en ring kring den då. Och den järnväg som vi ska beräkna längden på. Den ligger då så här. Och då ska vi räkna ut längden på den här. Och då tycker jag att den här består av två delsträckor som är ganska så raka till staden här, Tabora. Jag markerar den så där. Och då mäter jag med min linjal att den här sträckan, den är med min linjal 77 mm. Den här sträckan ifrån staden uppåt, fågelvägen alltså, den är 30 mm. Jag kan skriva upp det här så jag har det aktuellt för mig när jag baserar en del av kartan. 77 plus 30, det är 107 mm. Jag lägger min linjal över skalan här och den är för till 42 mm. Alltså att 42 mm är 400 km. Vi kan säga att det är 40 mm. För i så fall är det väldigt lätt att räkna. I så fall så motsvarar den här sträckan fågelvägen då 1070 km. Fågelväg. Jag har fått fram nu 1070 km. När jag gjorde den här förenklingen att jag säger att 40 mm motsvarar då 400 km. Nu var det egentligen 42. Så det här är lite för generöst. Jag ska dra av 5%. Skillnaden mellan 42 och 40. Och sen så har min erfarenhet lärt mig att har jag en sträcka så här som är ganska så rak, men inte riktigt, då blir det ganska bra ifall jag lägger på 10% för att kompensera för de kurvorna som järnvägen tar.
Så först 5% här för skalan som inte var rätt. Och här 10% för att järnvägen kröker. Sammanlagt så ska jag då lägga till 5%. Så jag får alltså 5% till 170 kilometer. 5% på det är 50. Så det blir mig då alltså 1120 kilometer ungefär. Och det här är lite approximativt. Men jag har ett svar här, 1100. Nästa är 1400, det kan det bara inte vara. Så mitt svar blir C, Caesar. Uppgift 10. När jag övningsgjorde det provet före inspelningen så tog det här ganska mycket tid för jag hittade inte de här orterna. Men vi har staden Tabora, den hade vi nyss. Och från Tabora ska vi ange riktningen till Lake Natron, det är väl rimligen en sjö. Och vi ska till ett utlopp för floden Rufiji. Den här uppgiften tog mig alltså ganska lång tid för att hitta alla orterna. Men staden Tabora, den har vi där i min blåa penna. Jag hittade sjön Lake Natron där uppe. Och här nere har jag floden Rufiji och den har ett utlopp i havet väl där nere då. Och då ska jag ange då riktningarna. Till Lake Natron. Det här tycker jag är nordost. Jag drar också en linje ner då till floden Rufiji. Det är ju mest åt ost, men det drar lite grann åt syd, men knappast sydost. Det är nog ost, sydost tycker jag. Jag har gjort en video om kompass för den som vill titta på. Jag sätter ut en länk i filbeskrivningen. Det är alltså nordost och ost-sydost. Det är bara en som är nordost, så det hade kanske räckt med bara titta på den. Och den kompletteras av ost-sydost. Så kanske gick jag på en fint. Det hade räckt att bara ta rätt på en riktning. Mitt svar då, som är dubbelsäkert, är då D för David. Uppgift 11-12 heter markanvändning i Blekinge. Och det är först ett diagram här. Hur arealen procentuellt fördelas under en massa tidpunkter från år 1000 fram till år 1900. Här har vi en procentskala, alltså en viss procent av arealen används till exempel då till naturskog som vi har här då, så under en viss epok. Vi har ett diagram som ser snarlikt ut. I det har man då skattat graden biodiversitet, hög, måttlig eller låg biodiversitet. Det är lite lurigt för att skalan här nere, den börjar med år 1100. Medan skalan nyss började med år 1000, så det stämmer inte precis. Uppgift 11. Vid vilken av följande tidpunkter hade hälften av Blekinges areal måttlig biodiversitet? Och vi har 5 år. Jag prickar in dem i diagrammet. Det är 1200, 1550, 1671, 1805 och 1860. Måttlig biodiversitet. Det är ju det här som jag markerar då, det här ljusgråa. Och det ska motsvara då 50%. Det här är förrädiska uppgifter. Det är väldigt lätt att gå på optiska villor. Så jag tar min papperslinjal och markerar på den då vad som är 50%. Det är ju lätt att göra. Här har vi det. Så 50%. Jag sätter ett märke på den och sen så för jag linjalen över det här området för att se vad prickar 50%. Och det gjorde det för 1671. Så 1671, det får bli mitt svar. Det är väldigt lätt att lura sig av sneda linjer med sitt ögonmått här. Så svaret är C, Caesar, 1671. Uppgift 12. Hur mycket minskade andelen naturbete utanför åker? Naturbete utanför åker, det hade minskat till 1990 jämfört med 100 år tidigare, alltså 1890. Och svaret är procentenheter.
Och det är det övre diagrammet. Och det var 1990 jag markerade det här. Det är längst ner i hörnet. Som vi ska jämföra med 1890, som är 100 år tidigare. Och frågan gäller då, hur mycket av naturbete utanför åker minskat? Och det är ju det här området. Vi har hjälp av att de här kurvorna är som lite hackiga. Så här har vi då 1890. Och här har vi 1900. Och jag mäter bara avstånden här med min linjal. Jag har en väldigt bra aluminiumlinjal för detta. 16 mm var det där på mitt papper. Och här borta var det 3 mm i min utskrift. Jag vill verkligen rekommendera att man har bra linjaler faktiskt. Jag bidde också om det. Nu var det så underbart att den vänstra spalten var precis 100 mm på min utskrift. Hur som helst så hade jag då kunnat ta 16 minus 3, det blir 13 mm här borta, och säga att det är 13%. En annan metod hade ju varit att bara pricka in det på papperslinjalen utan att mäta i millimeter här. Jag fick det alltså till 13 procentenheter och jag vet inte om jag har mätt lite fel eller om det är de som bara avrundar till jämna femtal. Svaret får i alla fall bli 15 procentenheter. A. Adam. Uppgift 13 och 14. Och det handlar om Sveriges export och import av stål. Och först har vi ett diagram här då, som är då den svenska exporten av stål. Värdet av den till en väldigt massa olika länder. 29,7 miljarder exporterar vi för. Och där under har vi ett snarlikt diagram. Men nu gäller den svenska importen av stål från en massa länder. Och det lite mindre vi importerar för, det är 18 miljarder bara. Uppgift 13. Hur stort var värdet av Sveriges stålexport till Frankrike? Och det är ganska stor kles alternativ, nära på de ökar mellan 50% och 100% mellan varje. Det här är då diagrammet över export och det är till Frankrike. Där och det är totalt då 29,7 miljarder. Hur uppskattar jag då hur stor den här sektorn är till Frankrike? Jag kan ju pröva att göra så här. Jag drar ett streck så här. Och så där ner. Då har jag markerat 25%. Hur många sådana här vita tårtbitar kan jag få in i den där? Ja, den här Danmark är ju större, Norge en bit större, Finland är lika stor och så har vi Holland där som är lite mindre. Det är alltså sammantaget 5 länder vi har här. Några är som lite större, så Frankrike är nog lite mindre än 5%. Alltså lite mindre än en femtedel av 25%. Så jag chansar på att det är ungefär 4%. Och vi har då 29,7 miljarder. Vi kan säga att det är 30 med de här väldigt grova sätten att räkna på. 4% av 30, det blir 1,2. 4 gånger 3, det är 12. Alltså 1,2 miljarder. Jag tittar på svaren här. Jag fick det alltså då till 1,2 miljarder. Men det var ju väldigt skissartat. Och hade jag inte träffat nästan rätt här så hade jag väl fått mäta lite noggrannare. Men 1,2, det kan ju bara då svara mot 1,5 i alternativ A här. Det är absolut inte 3,5 eller så. Så svaret blir A, Adam. Uppgift 14. Här ska vi ha ett land. Sveriges stålexport har samma värde som Sveriges stålimport från det här landet. Tyskland, Storbritannien, Italien och Norge. Jag tar upp kartan så här så jag ser både import och export. Jag markerar då mina länder här. Tyskland, Storbritannien, Italien, Norge, Holland. Nu blir riktigt luriga här att vi exporterar ju mycket mera stål än vi importerar. 29,7 mot 18.
Vi kan säga att vi exporterar 50% mer än vad vi importerar. Det gör att om de här värdena är lika stora in som ut, då måste ju då den här sektorn i importen vara betydligt större, fler procent så att säga, än vad vi har på exporten. Och då börjar jag titta på länderna här då. I Tyskland, ja, den är betydligt större på importen. Så den hänger kvar i granskningen då. I Storbritannien, det är också betydligt större import i procent räknat. Så den är också kvar i min analys. I Norge här dock, där exporterar vi fler procent än vad vi importerar. Så Norge är ute ur det hela. Italien likadant. Vi exporterar ju fler procent än vad vi importerar. Så de kan heller inte vara en kandidat. I Holland, det säger mitt ögonmått att det är lika många procent av exporten som av importen. Så då är det heller inte kandidat. Importen måste ju vara 50% mer ungefär. Så genom att bara titta på de relativa storlekarna här så kan vi då säga att det är bara två länder som är kvar som kandidater och det är Tyskland och Storbritannien. Nu tittar jag så då lite noggrannare här. Man markerar här exporten till Tyskland. Vi ser hur många grader det här är. Det är ungefär en sjättedel. Och här importen från Tyskland det är också ungefär en sjättedel. Så det kan inte gärna vara Tyskland heller, va? Om det alltså är 16% export så måste ju då importen, vad det ska bli samma värde, vara ungefär så där 25%. Så Tyskland faller bort också. Och då är bara en kandidat kvar, det är Storbritannien. Men jag tar ändå och kontrollerar Storbritannien. Jag tycker att den här sektorn är väl ungefär en sjättedel då, va? Det är ungefär 16%, ungefär så. Och importen då, det är lite mer än en fjärdedel, ungefär 26% ungefär. Det här stämmer ganska bra. Va? Om vi jämför att vi har 16% av 29,7 miljarder. Det blir väl ungefär samma sak som 26% av 18,0. Det är ju väldigt ungefärligt allting, så det får vara lite approximativt. Men Storbritannien verkar vara det enda land som det svarar emot. Så mitt svar här då, det blir B, Bertil, Storbritannien. Det är ganska klockrent. Uppgift 15 och 16. Återigen, det som jag kallar för massiva tabeller. Alldeles så många siffror för att jag ska trivas med det. Det är befolkningens utbildning. Och i den här kolumnen här har vi då en massa olika åldersgrupper. Det är fördelat på män och kvinnor och dessutom så är de hyggliga och summerar det hela åt oss, män och kvinnor. Och så är det massa olika utbildningar och det sätter jag mig in i om det behövs när frågorna kommer. Hur många, färre eller fler var det som hade gymnasial utbildning? Som högsta utbildningsnivå, de som har gått på universitet räknas alltså inte som gymnasial utbildning. Och det ska jämföras med de som hade en förgymnasial utbildning. Frågan gäller inte män och kvinnor att skilja på dem, så det måste vara summan här då på något sätt. Män och kvinnor som vi ska jobba med. Här är då en kolumn för förgymnasial utbildning som är mindre än 9 år och en förgymnasial som är 9 år. Summerar jag dem så får jag väl då hur många det är som har förgymnasial utbildning. Och då har vi en summa här nere. 1 027 000 och 969 000. Och om jag summerar det här då så blir det 1 997 96 tror jag det blir. Så tittar jag på de här borta här nu då. De som har gymnasial utbildning. Det finns en 2-årig och en 3-årig gymnasial utbildning. Och hur många är de då? Jo, då ska vi summera det här. 1864 och 931. Och det får jag till 2 795 000. Jag tar och gör beräkningarna här. 2 miljoner 795
Och det var de som har eftergymnasial utbildning. Och så har vi förgymnasial utbildning. 1.996. Och då säger vi att jag räknar lite enkelt. 95 och 96, det är ju samma sak. Så det blir 27 minus 19, det blir 800 000. Och vi har ett sådant alternativ, 799 300 fler har eftergymnasial utbildning. Så det blir det här svaret. D. David. Uppgift 16. I vilka åldersgrupper bland personer med forskarutbildning var andelen kvinnor större än 25%? Och jag tittar här då på åldrarna på alternativen. Och det här är en sån här fråga som man faktiskt kan svara ganska så vettigt på genom att bara titta sig om i samhället och inte titta så mycket i tabellerna. Om vi tittar på de som är 65-74 år. Hur gick det till att doktorera när de var så att säga i doktors mogen ålder? Det var nästan bara män som gjorde det. Va? Så det är faktiskt inte särskilt många som kvinnor i åldern 65-74 år. Så de alternativen kan jag ta bort. Så det är en väldigt bra gissning utifrån vad jag kan om samhället att det blir alternativ A som ju är det säga, yngsta alternativet här. Jag sätter ett frågetecken för att jag kommer att gissa det. Precis så här resonerar jag när jag övningsgjorde det här provet i förväg. Och jag använder nu min röda penna. Forskarutbildning. Det är den här kolumnen som jag markerar här. Och de frågar om andelen kvinnor. Och alltså de som inte är kvinnor, det är de som är män. Och män, det är den här som jag markerar där. Och kvinnor är det som jag markerar här. Och då ska jag jämföra här. Där yngsta åldersgruppen här, det är ingen som är forskarutbildad. Så den är meningslös på något sätt. I den här åldersgruppen så är det 8 kvinnor och 13 män. Och det är de som är 20-24 år. Kvinnorna ska alltså vara då minst 25%. Det betyder att männen får vara högst 3 gånger så många som kvinnorna är. Därför att 75% är 3 gånger mer än 25%. I den här åldersgruppen så är det 8 kvinnor. Jag sätter en markering så där. 8 kvinnor där och det är 13 män. Så den klarar det här villkoret så att säga. För 8 är mer än 25%. Nästa åldersgrupp. 1140 kvinnor och 2600 män. De är inte fullt 3 gånger så många. Så det är också en sån här eftersökt åldersgrupp. Nästa åldersgrupp här, då har vi då 2400 kvinnor, 6900 män. De är inte 3 gånger så många männen heller, så det är också en sån åldersgrupp. Sen så går jag vidare då. Här är jag då 2703. Men det ska jämföras med 9000 män, så där är männen mer än 3 gånger så många. Och det är de också på de sista åldersgrupperna. Och nu är det lite besvärligt att visa sånt här på skärm. Så jag skriver här ner då var det här åldersintervallet börjar. Det är 20, 25 och 35 år. Och det är alltså åldersintervallen som är 20, 25 och 35 år. Och jag känner mig så säker på detta utifrån mina kunskaper om samhället. Så hade jag haft bråttom här. Så hade jag bara svarat alternativ A utan att titta i diagrammet faktiskt. Här är svaret då A, Adam. Uppgifterna 17 och 18. Det heter sjukfrånvaro och sjuknärvaro. Och jag tittar nu längst ner som nu inte syns här på skärmen. Hur definierar man detta? Jo, sjukfrånvaro. Det är att någon är sjukskriven och var det under en viss vecka då man mätte någonting. Sjuknärvaro, det är att en person anser sig ha varit sjuk men ändå gått till jobbet och har gjort det 2 gånger på året.
Och då kan jag titta på en grupp här. Läkare. De har väldigt liten sjukfrånvaro. Bara 1% var sjuka under den här mättiden. Men de har hög sjuknärvaro. De går alltså till jobbet fast de är sjuka, tycker de själva. Vi tar en annan grupp. Ungefär liksom statusmässigt samma. Civilingenjörer. De har heller inte särskilt mycket sjukfrånvaro. 1% ungefär som läkarna, ungefär samma. Däremot så stannar de hemma när de är sjuka. De har en låg sjuknärvaro på jobbet. Sen har vi här under ett diagram som ser snarlikt ut. Men där tittar man på sjuknärvaron som vi hade nyss. Och det prickar man in här om man har hög eller låg lön. De som sticker ut här, till exempel förskollärare. Det är en ganska låg lön. Men de är, ger hjärnet, de går till jobbet också när de är sjuka. Hela den här uppgiften 17-18 är komplicerad. Men jag behövde alltså då 11 minuter för de här två uppgifterna tillsammans. Uppgift 17 säger, vilka följande yrkesgrupper avses? Lönen ska vara ungefär 14 000 kronor. Frånvaron är 3,5-4,5%. Och sjuknärvaron är mellan 35 och 40. Jag börjar med att titta på lönen. Jag gör som ett litet protokoll här då. Lön ska vara 14 000. Det är lite svårt att säga vad som är 14 000 i det här diagrammet. Om jag antar att 15 000 står mitt för där och 10 000 där, så behöver 14 000 vara ungefär här. De grupper som jag har att välja på här nu, det är barnskötare, de ligger där. Det är nog 14 000. Det är bygg- och anläggningsarbetare. Bygg- och anläggningsarbetare har vi här. De tjänar mer än 15 000, så jag sätter en nolla för dem här nu. Jag för in det protokollet sen. Ja, förskollärare, fritidspedagoger, de är där. Och det är nog också 14 000. Det är lagerarbetare. De har jag här. Och det är lite bedömningsbart. Är det här 14 000? Men det är väl i trakten av 14 000 i alla fall. Så jag anser att de fyller villkoret. Och så är sekreterare. Det ligger där. Men det tycker jag är för nära 15 000. Jag sätter en nolla för dem. Så vi håller då lagerarbetare, förskollärare och barnskötare. Lagerarbetare, förskollärare och barnskötare. Här är jag nollar ut bygg- och anläggning och sekreterare. Det är lite tveksamt med lagerarbetarna. Eftersom jag börjat i det nedre diagrammet med löner så tar jag också då den axeln som är kvar där. Det är sjuknärvaro. Och den ska vara intervallet 35-40%. 35-40% sjuknärvaro ska vi ha. Och vad tycker jag då? Det här är kanske 40 och det är kanske 35%. Men då säger jag att av de här grupperna som vi tittar på är det ju bara barnskötare som ligger i det här intervallet. Lagarbetarna har mycket högre sjuknärvaro och det har också de här förskollärarna. Så jag slår nog till då på barnskötare här. Det var ingen annan som hade den här sjuknärvaron. Så där sätter jag nollen, ja. Och jag gör nu så här att jag har hittat ett alternativ här. Och det svarar mot två av villkoren. Och jag är ganska säker på att jag faktiskt har tittat rätt här ordentligt. Så jag slår till på alternativ A. Men eftersom jag inte analyserat det hela så fullt ut. Jag har inte gjort det med sjukfrånvaron. Så sätter jag ett stort frågetecken här. Och får jag tid så går jag tillbaks och mäter om. Men tills vidare är jag nöjd med alternativ A. Fråga 18. Hur stor andel av yrkesgrupperna med en månadslön som var under medelvärdet hade en sjuknärvaro som låg under medelvärdet? Jag ska alltså leta rätt på alla yrkesgrupper som har en månadslön som är under medelvärde.
och tittar ju många av dem som har en sjuknärvaro som är under medelvärdet. Och jag har nu en grön penna här för att det blir så väldigt kluddigt annars. Det är en månadslön som är under medelvärdet. Det betyder väl att det är de som har en månadslön som ligger på den här sidan av det här strecket. Och då är det en viss andel av de här som har en sjuknärvaro som är under medelvärdet. Då får vi räkna hur många prickar har vi här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och så har vi vårdbiträden. Jag hoppar över dem då. Jag kan skriva förresten 10,5. Så är vårdbiträdena med. Hur många har en sjuknärvaro som är under medelvärdet? Det är de som är nere då. I den här rutan. Som alltså bara går upp hit. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och en halv med vårdbiträdena. Alltså totalt sett så är det då alltså 21 stycken som är under medellön. När vi går på lön så har vi då 21 stycken. Och av dem så var det då låg sjuknärvaro. 10,5 fick jag till. Alltså är det hälften av alla som har lön under medel som har en sjuknärvaro som är under medel. Hälften av alla sa jag, så mitt svar är att bli C, Cesar. Uppgifterna 19 och 20. Det är befolkningsutveckling i Närkes socknar. 1750 till 1820. Ja, här har vi då en kolumn. Och det är över socknarna i Närke. Och det är alltså hur många invånare som de hade år 1750. De här diagrammen kan synas svåra. Men det är alltså index i dem. Alla börjar på 100. Så Skagershult har då index 100 1750 och det har alla. Och här ökar då befolkningen. Så att när man kommer fram till 1820, då är man här. Då är indexet 130. 130 som står där. Så de har ökat med 30% på de här 70 åren. Uppgift 19. Hur många invånare sammanlagt hade Askersunds landsförsamling och Askersunds stadsförsamling år 1800? Det är alltså två frågor vi har här. Då börjar jag med att ta rätt på hur många invånare det var år 1750 i landsförsamlingen 2057 och i stadsförsamlingen 643. Här har vi Askersunds stadsförsamling och jag har nu tittat efter i skalan här nere och de frågar om år 1800 och det är den här markeringen där. Då har alltså index växt från att år 1750 vara 100 till, vad är det här då, 109 säger vi, år 1800. Här nere har jag Askersunds landsförsamling. Och här har vi då år 1800. Och landsförsamlingen har ju växt kraftigt. Den har fått ett index här som jag uppskattar då till, jag säger 137. Det brukar räcka att vara lite ungefärlig. Vi gör alltså då stadsförsamlingen. Jag hade 643 när mätningen började. Indexet blir 109 gånger 1,09. Det är att lägga till 10% ungefär. Så det blir ungefär 700 eller kanske lite mer. Medan då landsförsamlingen som är den riktigt expansiva här. Den går från 2057. Och så ett index då på 137 säger jag. Jag ska multiplicera det då med 1,37.
Det är att lägga till en tredjedel ungefär, som det stod 1,33 här. En tredjedel av det här är väl ungefär 650. Så jag får till 2700 som kommer att bo där. Och summan av det här blir 3400. Och jag tänker, jag sa att det är 1,33 här, men det står faktiskt 1,37. Det är lite mer. Så jag säger 3400 ska vara lite mer, det verkar stämma bra, men be Bertil 3500. Så Bertil blir svaret. Uppgift 20. Vilken av följande socknar har den minsta befolkningsökningen? Och det ska räknas i antal, inte i procent. Och vi ska jämföra med 1820 med 1750. Jag börjar då med att skriva upp här. På det riktiga provet så räknar jag nog direkt i den tabell som jag får. Men här tar jag och skriver upp de värdena som finns. Alby hade 1750 573. Ekeby 795. Eker 163. Rinkaby 556. Skagershult 632. Om jag nu hade jättebråttom på provet så ska jag nog bara slå till med att det är Eker. För att Eker är så mycket mindre än de andra. Måste vara en hejdundrande procentuell ökning för att det ska klara de andra. Men det är om jag har riktigt bråttom det. 1820, det är den här allra högraste markeringen. Sätter för att visa där. Nu letar jag rätt på de namn som var givna här. Jag har Eker, den har vi där. Jag avläser där ett index som är 170. Jag hittar Ekeby. Den når upp till ett index på 120. Allenby. Index på 125. Här hittar jag Skagershult. Det är 130. Och allra högst upp hittar jag nu till slut då Rinkaby. Index 125 tycker jag. Och då skriver jag in där i min tabell. Jag skriver index där. Nu har jag fört in de indexvärden jag hittade här. Ökningen, om index är 125, då är ju ökningen här som anges som exempel 25%. Då gör jag ganska snabba beräkningar här, så får jag se om jag måste finräkna sen. 25% av 573, det är kanske 130, jag vet inte riktigt. 20% av 795, det är väl ungefär 160 det. 70% av 163, det är runt 100. 25% på 556, kanske 130, jag vet inte riktigt. Någonting sånt där, i alla fall mer än 100. Och 30% på 632, det är snarare 200. Jag tycker att vi har en klar vinnare här. Det är den minsta kommunen, den minsta socknen. Den ökar bara med 100 individer. Så mitt svar där blir att se Cesar. Tack för att du tittade så här långt. Det här var ett lite underligt prov tycker jag. Att flera uppgifterna var ju väldigt, väldigt lätta. Och så var några väldigt jobbiga. Den här med sjukfrånvaro och sådant tycker jag var väldigt svår. Uppgiften om stålimport och stålexport tycker jag var ganska lurig. Det var ju olika mängder, olika krontal åt de två hållen. Så jag blir jätteglad ifall du trycker en liten gilla här. Lycka till! Hej då!